Jag ska lösa den här ekvationen. Då får jag börja med att subtrahera med 8 på båda sidor. För jag ser att jag har Z här borta. Så 8 minus 8. Minus då har jag att 3 Z dividerat med 5 är lika med 2 subtraherat med 8 som är minus 6. Sedan får jag multiplicera båda sidorna med 5. Den femman och den femman tar ut varandra så då har jag att tre stycken Z är lika med minus. 6 gånger 5. Det är 30 så det blir minus 30. Och sen dividerat med 3 eh, på båda sidor. Så, så den och den tar ut varandra. Så kvar blir det att Z är lika med minus 10.